Välkomna! Ja, hallå! Vi är inte i Säve längre. Nej, kli på! Vi är på outforskad mark som ingen behöver känna till vart vi är någonstans. Så att säga. Välkommen in! Nu stänger vi, det blir kallt. Ja, vad fan är vi, Plöppen? Vi är hemma hos Grus, eller Ingvar Sand kanske vi ska säga. Är det här det är Sveriges motsvarighet på Area 51 det här stället, eller? Det kan vara så. Vi kallar det för Area 49 då. Ja. Eller Area 69, det blir roligare. Ja, precis. Ja. Det finns ju lite grejer. Som sagt, som Plöppen säger, vi är hos Grus. Som han kallas, han heter Ingvar Sand. För de som har någorlunda göteborgshumor så kommer de ju att förstå varför. Det här avsnittet vi gör idag har ingenting med någonting med polo att göra. Det har vi köttat dem nog med under den här tiden som har varit. Vi ska prata om saker och ting som påbörjades långt, långt före det fanns ett poloprojekt överhuvudtaget. Som Plöppen här är i stort sett, vi kallar det chefsmekaniker till. Det är du som leder det här projektet. Ja, precis. Det här är din lilla ögonsten egentligen. Ja, jag har ju dratt ut på tiden det här lite. Så jag håller på i, tror det är 5 år nu. Ja. Gruv köpte ju en kaross från USA. Det var lite så det började. Ja. Och när karossen kom så blev han förbannad för det var inga öppningsbara dörrar på den. Den här bilen har ju gått 24 timmars. Den har bland annat gått på Daytona karossen. Ja, just det. Ja. Den har ju lite historia den här. Den är inte ny karossen. Så man får ju hoppa genom dörren eller över för att komma in. Och då blir han förbannad så då ställdes han lite i malpåse. Men sen återupptog vi detta då. Ja, fan, hade han inte glajerna på sig när han köpte det på eBay eller? Nej, det var genom en gubbe, en sån, vad kallar man det, agent som hade hittat den. Och han var lite kåt på affären så han sa till Grus att jo, det är dörrar, klart det är dörrar på bilen. Ja, han blev lurad. Ja, lite så. Det är det. En jävla sneaky Americans. Men en riktig racerbil har ju inga dörrar. Så är det. Nej, så är det ju. Det är ju också en riktig racerbil, den har ju sig dörrar. Men... Ja, det här är en helt annan, en annan kategori. Det är, vad är det han säger, Grus, det är hans pension eller vad? Ja, det är hans pensionspott. Ja, det är en helt annan. Den är också på väg ihop faktiskt, så det är tanken att... En Argo? Argo, ja. Argo heter de. Men den får vänta lite nu. Nu pratar vi andra grejer här. Nej, men det är väl lite grann som så här att du har ju faktiskt skruvat för Grus i en jäkla massa år. Ja, hela 25 år. Ja. Det är typ lika gammal som Joakim är. Ja, som filmar. Nej, men det har ju varit massa olika. Det börjar ju med vilken nu, jag är inte så grym på. Ja, det är korvetter. Den bilen står ju faktiskt på utsidan, den gamla bilen. Och den har ju haft lite olika skepnader med olika karosser och lite grann. Men grundbilen är ju samma. Har vi inte några kort här? Bara för att, den svartgula där, det är den första. Ja, precis. Sen blir den grön. Och det är den Quack Estate. Ja, precis. Så jag kan få en pekpinne här. Ja, är du förberedd? Lite. Så blir den sen. Sen var den mörkgrön eller blå, eller vad man säger. Ja, där det står Rosengrens på tröskeln. Ja, precis. Och sen blir den grön igen. För sponsorn kom tillbaks. Det gick bra där, så nu jävla ska det puttas in. Sen gjorde han en avåkning på Falkenberg. Backa in i muren. Jag vet inte hur fort det gick, men det gick nog över 150 i alla fall. Så den blev rätt dålig. Så då bytte vi halva bilen i chassit, och så, men då hade formarna varit med om en brand så de fanns inte kvar. Så då blev den här bilen istället. Den C4 då. Gick den ifrån att vara en C3 till en C4 lite fort? Ja, okay. Om man tittar på den bilden så är det ju, den är lite special här. Vi byggde upp bilen på 2 veckor så det är fortfarande C3-ans dörrar. Och sen är en hembatillverkad targavåge där och C3-ans, ja, hela kupébiten är ju C3 då. Hur mäktar ni med det? Det fanns inte Red Bull på den tiden, eller? Nej. Nej. Men då var man ung och hade vilja. Okej. Okay. Så det gick 2 veckor och sen var vi tillbaka efter 2 veckor och så vann vi på Falkenberg. Så det var ju lite kul. Fränt. Ja. Hade han lika långt hår, Grus, då, som han har idag?
Ja, det har alltid varit långt. Ja, okay. Det finns ju lite bilder där på han. Ja, vad är han? Han kommer inte vara med på bild här under det här avsnittet. Han vill inte vara med. Vi får lov att husera i lokalerna, men han håller sig undan. Nej, men det är... Vi ska nog kunna fånga en liten... Säkert. Ja. Han kanske är ofrivilligt får med, man vet inte. Ja, precis. Men det där är ju lite historia då. Ja. Som när du påbörjade det här med att vara med i grus och skruva och sådär. Ja, du jobbade ju även en snabb sväng för grus. Eller en snabb sväng. Du har ju varit i Sävedalen där. Nej, jag jobbade aldrig hos han. Nej, det blev ingen jobbafaktor. Nej, han hade ju... Du sprang ner dörrarna. Och hade ju två anställda då, där nere i Sävenäs. Ja. Så, och då höll vi till där. Jag blandade ihop det nog med Ellerman faktiskt. En snabbis där. Ja. Precis. Det är en annan grej. Det är en annan grej. Mm. Men alltihopa då har varit en resa över 25 år och... Ja, det är ju som Gru säger, det dyraste han har som står på hyllan där, det är ju... Det har ju kostat pengar så här. Ja, de här pokalerna. Ja. Men det är ändå ett par. Nej, vi har haft rätt skoj också, kan vi säga. Ja. Alla de där har ju en historia. Det är ju lite så. Sen började ju grus med detta. Det var hon började ju åka Superstar. Jag vet inte åren riktigt där. Det var ju innan min tid. Mm. Det är definitivt innan min tid. Den här C3-an byggdes ju 87 då. Var den färdig. Men den var ganska original då faktiskt. Det var tyck ombyggt. Vi snabbspolar fram efter allt, alla de här lyckliga historierna och de dyra pokalerna. Ja. Vi kommer fram till typ, är det 20, kan det vara 2015 eller? När den här karossen började bli aktuell. Ja, det var det nog. Jag tror att det är 2015. Ja. Det var ju när jag hade garage där nere där den här bilen stod. Ja, precis. Eller där den började att byggas faktiskt. Det ställdes väl upp egentligen en kaross, så vad gör vi innanför karossen? Det var väl egentligen en frågeställning. Hur lägger vi upp det så att säga? Ja, vi får nämna att Roland då, Gäddhultan, var ju med och ritat på chassit kan man säga. Mm. Och så har vi byggt efter hans ritningar då. Vi pratar alltid från geometrier i framvagn till hur chassit ska byggas upp ifrån golvet och... Ja, bakvagn och sånt. Ja. Sen har det ju växt fram. Men när man bara tittar på det som så här rakt upp och ner, alltså för en person som kanske inte är så bevandrad i sådana här bilen. Nej, det... Vad börjar man med? Alltså, ja, sådär. Man får ju börja. Nu hade vi ju ganska enkelt, för vi hade ju en färdig kaross, så vi visste ju var hjulen skulle befinna sig. Mm, det är ju en fördel. Ja, så det, där hade vi ju lite fördel. Så man börjar ju egentligen med det. Ja. Och ja, så en jigg som vi även har till polon då. Ja, precis. Och så jiggar man ju upp och sen börjar man skapa. Ja. Jo, men man börjar någonstans. Sen är det ju hela tiden, det gäller ju att ha med tänket hela tiden. Vad är nästa steg? Vad ska den prylen vara? Hur ska det se ut? Så inte det krockar med något annat. Det blir ju rätt mycket grejer alltså. Finessen som man själv har lärt sig lite grann när vi har pillat med polon och sådär, det är ju att finessen är väl inte att bygga där man är och sätter det röret för nuet. Det är inte det som är det fina. Det fina är ju att man ska veta två, tre steg framför. Ja, vad kommer det sen? Ja, precis. Det är ju det som är... Hur stor är motorn? Den ska ju få plats mellan rören. Och... Ja. Man tyckte ju att det var jättegott om plats när vi byggde här och vi satte lite rör. Men sen började ju växa på grejer så det blir ju trångt. Men det är märkligt. Mycket går ju att anpassa. Det är märkligt att det alltid är så. Ja. Man bara, herrejäklar, vad bred den är. Här finns det ju hur mycket utrymme som helst. För det här är en bred bil. Alltså den här är ju... Vad fan är den? Den måste vara 2 meter. Den är 2,19 bred. Ja, du ser. Över bakskärmen. Vad jävla dåligt ögonmått. Missar med 20. Men... Sen hade man ju hela tänket att allting som sånt här har ju varit utsprätt över hela bilen, på gamla bilen. Ja. Nu ville man ju ha allting liksom mellan hjulen i allt som väger. Ja, precis. Det som enda som har hamnat utanför, det är ju krängar, styrväxel och kyl då, kan man säga. Ja. Som är utanför hjulcentrum. Men det är ju som det. Krängan gick tyvärr inte att lägga på baksidan. Nej, nej.
Ja, vi får göra en kompromiss någonstans. Ja. Det är ju ordet kompromiss. Det lyser ju igenom i många olika... Det blir ju mycket kompromiss. Ja, så blir det är ju så. Men när man bara tittar lite grann på strukturen här. Vi har ju en delad... Frontpartiet är ju delbart. Det är alltså skruvbart. En aluminiumdel. Ja, som det är ju ganska lätt då. Så det sitter bara med... två skruv och lite slangar. Ja. Så kan man ju ta loss hela fronten från chassit. Och det tuffa är ju att ni har ju valt att använda den här fronten som hänger med. Det är en ganska, alltså själva stötfångaren från början är ju ganska aggressiv med en splitter. Och så är det ett ganska stort luftintag. Och det har ju ni ju använt till fullt ut här. Ja, precis. För att styra luften in över kylan. Ja. Det är ju... Och det som jag tycker är coolt är det här du har pratat om innan, att med att ha kylet som så här så får vi ju ett egenskap över kylet som gör att ni slipper den. Ni använder det inte fläktar för att ni får så bra verkningsgrad på det. Det kan i princip stå hur länge som helst på tomgång. Liksom. Det blir självsug i kylen. Ja. Som värmen stiger uppåt och drar den med kallluft in. Och det är jäkligt häftigt. Det blir en sån självcirkulation. Så. Och sen är ju givetvis tanken att vikten ska ju vara låg då, så man vill inte ha kylan stående då. Man får ju flera... Här har vi ju lagt kylan överdrivet mycket, så vi får se helt enkelt om det fungerar. Ja. Annars får vi ju bygga om. Och sen så finns det ju i C6, va? C6 kaross. Är det C6? C5 är det. C5 till och med. C5 är det. Om man tittar på de här frontarna så har de ju... Nu vet jag inte vad det är original på den här, men de här, jag vet i alla fall att det här är ju en utmärkande detalj på de originalstötarna. Ja, precis. Det har ju nyttjat i bromsarna där, så vi har gjort egna luftintag där. Så han har ju... ser man bättre på baksidan här nästan. Han har ju snidigt styrningar, luftstyrningar då. Ja. Som gör att ni tar med slang därifrån rakt in till spindeln. Ja, precis. För att kyla bromsarna. Och de känner ju jag att de kommer ju vara tilltagna. Ja, det känns vill som att... man ju ha ofta på karossen när den är lite platt, där man har högt lufttryck. Ja, exakt. Så det vill man ju... Dels får ta bort det lufttrycket som trycker där då. Och så nyttjar man ju det istället då. Men du pratade lite om det här också. Det här med att man försöker hålla all vikt mellan hjulcentrumen och sådär. Och på den gamla bilen då så hade ni lite överallt. Ja, vi hade en stor 6-liters tank som hängde bakom bakaxeln. Och... Ja. Men i den gamla bilen också så vill jag minnas att ni åkte en Big Block. Det har varit lite olika egentligen, men Big Blocken ligger ju Festers hjärta. Ja, vi åkte ju Big Block där och det var ju en bra motor. Ja. Men nackdelen med den att den var ju tung. Ja, den är ju det. Så vi hade ju väldiga problem med att den var så tung fram så framdäcken käkade den ju liksom. Ja. Och däck är ju inte billigt. Även för ett team som kanske har lite, det kostar ju på. Men sen ni har ju tagit lärdom då genom åren på alla grejer som ni har applicerat i det gamla skalet. Och nu förverklas det i ny tappning i det här nya. Ja, förhoppningsvis ska ju den bli mycket lättare och framförallt mer vridstyrd då. Ja, alltså tittar man på det här skalet. Jag har ju sett det här skalet helt avklätt, alltså själva chassit. Och tittar man, det ser ut som en rymdfarkost egentligen. Ja. Alltså det är ju så... otroligt starkt åt alla håll och kanter. Så det här chassit lär ju inte röra på sig i första taget. Nej, vi har ju bilder på det så vi kan ju jocka lite. Det kan säkert vi klippa in på något sätt här. Lite bilder. Men den här bilen då, här är det ingen Big Block utan här är det en Small Block. Ja, det kan ju grunden är ju en LS1 kan man säga. Ja. Och sen är det lite Dart 18-graders toppar och det är ju faktiskt grus som har byggt motorn här. Ja. Det är väl en... Ja, det är hela aluminium. Alltid, ja. Aluminiumblock. Aluminiumblock, aluminiumtoppar. Ja. Sen ser den väl strokad till tänderna, den här spisen. Är det inte så? Eller är det bara en hörsägen? Nej, den är lite strokad den här. Ja. Så, tanken är att vi ska åka gatubil extrem och där är det ju fritt då. Sen har vi ju andra motorer om vi nu ska åka som modsport eller något annat då. Ja, just det. Men den här är på lite över 7 liter. Ja, det är rätt mycket. Det är en Big Block fast en Small Block. Den är liten men luktar som en stor. Ja, precis. Coolt. Och uppe på detta då, eller uppe på ska jag inte säga, kanske under på eller inunder så är det ju en torrsöms applikation. Ja, det är ju Verdi pump och lite grejer då. Så. Ja. Det är svårt att se allting, det är så trångt här, men den ligger där nere.
ligger framför oljetanken där nere. Ja just det, den är ju där nere i hörnet där ja. Ja. Sen så kanske lite olikt ifrån var den här motorn ursprungligen kommer ifrån, så det satt ju definitivt inga spridare på det här sättet som det en gång. Nej. Det var ju en förgasarmotor från början kan vi ju. Ja, precis. Kan vi ju konstatera, men den är ju lite uppdaterad på den sidan med. Det har byggts dit ett sprut, ja, helt enkelt. Den är ett insprutning. Har gjort lite specialrails till oss där till bränsle. Ja, kan vi inte prata lite mer om det? Om inte jag vill minnas så är det väl egentligen den här spisen som ligger till grund för att den här railen finns, va? Ja, kan man säga. Mer eller mindre? Ja. Det är den här som är utvecklingsmotorn, ja, för den här railen. Dels både ja, att det är den här motorsportrailen, va? Det är motorsportrailen, ja. Och det är bland de första som kom där, tror jag. Ja. Och det är lite coolt. Ja. Det är ju inte den enda detaljen som du faktiskt är med och bakom kulisserna och är med och har ett finger med i spelet, så att säga. Det har ju lysts av lite grann på en mer aktuell vara som vi har sett innan, och det är ju de här Airjacksen. Ja, precis. Där har ju du varit med och fingrat lite. Ja. Och det har ju varit sen... Köttat på Tor att nu får vi steppa upp lite här. Men om vi ska tala lite snabbt om det var väl att de som fanns idag, eller dag innan de här, det var ju att de var ju för ganska höga tryck. Ja, från begynnelsen var det ju en, ska vi säga rätt här nu. Det var ju ett känt fabrikat som en annan gubbe hade kopierat. Ja. Han är ju inte i livet den här gubben längre, så nu kan vi ju säga att han kopierar ju... AP var det ju faktiskt. Okej. Okay. Jag tror AP som hade... Mm. Och vi fick tag i en sån som vi kunde låna. En sån gammal. Han gjorde det på början av 90-talet då. Okej. Okay. Och sen har ju... Ja, Torsan lagt sin egen touch på det lite då. Så det är inte, den är ju inte jättelik. Är den inte, men det går inte att göra på så många olika sätt. Nej. Framförallt så är den ju bra, för den lyfter ju på ganska lågt tryck. Ja, det är väl det som var den nya featuren med detta. Att man behöver liksom inte ha en dykartub med sig för att kan lyfta en bil. Nej, man kan köra den på en vanlig liten biltimmarkompressor. Nu håller jag Tor även på att ta fram, tror jag, kompressor som man ska kunna ha i bilen. Med tank och grejer. Han håller på att labba lite med det där. Han håller på att labba lite. Det här känner inte jag till. Det känns som att du har sprungit på utvecklingsavdelningen mer än jag. Helvete. Lite så är det ju. Ja, men det är nice. Men vi får se. Det är ju fortfarande bara planeringsstadiet. Så han håller på och leker med det. Labba lite. Ja. Nu får vi inte prata för mycket om det helt enkelt. När vi ändå är inne. Vi har väl snackat lite om Airjacksen. Jag tror att vi har möjlighet att lyfta en snabbis, va? Ja, vi kan dema lite. Den är inte superstark kompressor. Den här kompressorn är lite dålig. Men ja, vi ser hur den lyfter. Ja, just det. Ja, hade vi haft lite mer knö i kompressorn där så tror jag faktiskt att han hade lyft lite mer jämnt över. Ja, den här ger bara 7 kilo denna, så ja, man skulle vilja kommit upp till 8 kilo. Ja, det har varit en helt annan grej. Vad får vi för höjd på bilen nu när vi har lyft den? Alltså det känns ju som att vi har ju, för det första så har vi ju lyft den från marken med hjulen med råge. Nu står den ju på lyften också, så den blir ju ännu lägre sen. Ja, det är den. Grundkörhöjden är mycket lägre. Ja. Men man kommer upp, man skulle ju faktiskt i teorin i fält ledigt kunna komma in under bilen och göra snabba inspektioner och sånt under maskin. Man kan ju ha sådana elefantpallbockar som de kallar det, så får man ju upp den dubbelt. Ja visst. Ja, de har ju sen kan man ju ha träklossar och grejer. Ja. Vi har ju även pallbockar till detta då, som Nuke har tagit fram. Och det är ju en helt egen design på dem. Precis. Jag tycker att de är en riktigt nice feature i deras produktarsenal. Ja. De här. De blev faktiskt jävligt bra, om man får svära i tv. Ja. Men de håller sålt bra i hela världen. Ja, jag låg och scrollade innan jag somnade igår på Instagram och så såg jag en japansk Porsche. Vad var det? 911. Ja, den var riktigt grym i alla fall. En sån äldre. Ja. Som skulle gå på någon barnracing. Och så in emellan och så zoomar man lite så satt det ju Nuke Airjacks på den då. Ja. Den är liksom nådd hela vägen dit bort. Ja, hela vägen ifrån lilla Göteborg. Ja. Det är ändå lite häftigt. Vad finns det mer att nämna i den här regionen när vi ändå är inne framförallt lite på Nuke-prylarna i vanlig ordning? Ja, det gillar bränsle.
Vi är bränsle primärt, ja. Vi har ju... Den sitter ju under här, ja. Bränsletrycksregulator. Den sitter lite hemligt där, ja. Regulatorn. Men det är ju den nya varianten. Ja, det är också och, den här ja, mer om pumpar och annat, det tar vi lite längre bak as we go här i förklaringen. Men vi resonerar lite grann det här med givare och kunna liksom syna lite bränsletryck och sånt. Och nu har ju en analog klocka som vi tycker om. Mm. Och vi pratade lite grann om vad fan som man skulle sätta den. Ja, det var ju lite, det är lite trångt på bränsle också här. Ja. Det är mycket grejer. Det är mycket grejer på liten yta. Vi hittar på en liten egen lösning med en liten... Det här var ju, alltså normalt sett så kanske man ser den här i anslutning till att den sitter i bränsletrycksregulatorn, ja. Då rakt i. Men den är lite svåråtkomlig, ja. Och så står man här och skruvar. Det ska vi ha i en tryckgivare, ska vi ha där. Ja, precis. Så. Men det kan ändå vara gött att se om man står i depån eller var man nu kanske står och faktiskt kan monitorera sitt lågtryck analogt, digitalt i all ära. Men i en felsökningsstege där man kanske vill ha, inte lita på sin digitala input, så är det alltid gött att ha en analog och verkligen förlita sig på att ja, men det här, det stämmer överens med det som sprutet säger. Och det är en riktigt bra, ett bra placering för att kunna stå här enkelt och se. Det kommer jag. Ju bli det är ju svårt att lägga på den just nu, men vi kan ju visa den i alla fall. Ja, den du tänker på luftburken. Ja, så får de kanske lite känsla hur. Ja, den är ganska, den är ganska grandios. Ja, kan man säga. Den ska ju ligga under här är ju tanken sen. Tattarna ska ju vara inne i den och så. Kan vi slide in där, tror du, eller? Kan vi göra. Bara för att göra en sån snabbis, ja. Så man får man lite... Sakt i... Går det, tror? Kolla. Ja, för att bara... Så blir det ju ett lock där. Så kommer ju trattarna i bord där i sen. Precis. Och filtrerna kommer ju ligga i här också. Ja, det är såna panelfilter som, ja. Är hela vägen. Och det här plenumet kommer ju att matas med nakaduktar som sitter i huven. Ja. Så att de blir ju, det är det som är lite tufft, för att när man ser de här så kanske man ändå undrar vart det är huvudet någonstans, men den har en ganska sluttande del här och det gör att de nakadukterna är ju typ precis i luftflödet så att säga, så ja. Att de är ju bara mer eller mindre rakt in i kammaren här. Det kommer ju även stå en stor kåpa på här så att vi släpper luften upp i huvudet, ungefär här kan man säga. Precis. Ja, det är mycket som händer här framme. Så det blir ju rätt mycket grejer här när man väl den är ihopsatt. Man ser ju inte ens motorn liksom. Nej. Men ändå den här, jag vet att du har sneglat lite på grabbarna från Amerika som bygger de här. Ja, jag hittade ju lite bilder på C5R, den prototypen de byggde där, ja. I aluminium då. Precis. Så det är den vi har sneglat lite på. Och sen, ja. Har vi ju fått göra den efter vårt egen plats då. Mm. Ja, den är cool är den. Och framförallt så fyller den ett syfte med att kunna liksom hålla med mycket luft. Ja. Det är ju det som är key här. Det är ju ändå en sugmotor. Så att, det är ju något vi alltid har haft problem med. Framförallt på Big Blocken hade vi ju jätteproblem med det. Att få in kall luft. Mm.